Hej och välkommen till Lundbergs filmklassiker. Jag heter Magnus. Och jag heter Lennart. Hej hej. Och idag ska vi snacka om ett svenskt guldkorn. Kanske lite bortglömt till och med. Eller vad säger du? Ja, det är ju en film som räknas som kanske den första riktigt animerade filmen i Sverige. Men därom tvistade lärde. Och vilken film är det, Magnus? Jo, men det är ju självklart Dunderklumpen då. Den bygger på ett manus från Beppe Wolgers, och manuset är i sin tur baserat på en barnbok då, som Beppe Wolgers har skrivit. Ja, varför vi diskuterar det med om det är första eller andra animerade filmen beror på hur lite grann man ser på huvudet på en gammal gubbe. En film som också Per Åhlin har gjort, åtminstone den animerade delen. Det är en Hasse och Tage-film som också till, precis som den här filmen bygger på både vanligt film och animeringar. Det är bara det att... Lek med underklumpen. Aldrig är man skraj. Om man latchar laj. Latch och latch och laj. Animeringar, det är bara det att det är betydligt större del animeringar i Dunderklumpen i huvudet på en gammal gubbe. Och därför kan man nog med fog säga att det är den första animerade svenska filmen. Även om man, åtminstone kan vi säga att det är Per Åhlin som har gjort den, för han har ju gjort båda de här. Ja, och det är ju ett rätt ovanligt grepp att kombinera det här live action med animeringar. Alltså de större filmerna internationellt jag kommer att tänka på, det är ju Space Jam med Michael Jordan. Och sen är det väl Who Framed Roger Rabbit också. Så det är inte alls många filmer som har det här. Nej, precis. Och det är ju en stil då som man gillar. Och vem är Per Åhlin då? Ja, ni har säkert sett honom. Eller vad gör ni på julafton egentligen då? Det är ju han som har gjort vad då på julafton? Det är ju Carl Bertil Jonssons julafton. Och den är ju väldigt kär hos många svenskar. Så att, och har man sett den då känner man igen teckningsstilen då i Dunderklumpen. För det syns verkligen att det är samma upphovsman bakom de båda. Per Åhlin regisserar ju också Dunderklumpen. Ja, jag googlar lite grann på den för att se hur den har gått i tv nu. Och det visar sig vad jag hittade. Det här kan vara fel, men vad jag hittade var att den senaste gången den gick i tv var just på julafton för 20 år sedan. 2001. Men Google kan man inte lita på, så att jag kan ha fel här, för jag minns inte att jag har sett den sen jag såg om den nu för att kunna prata om den. Nej, utan sist jag såg den så var jag ju väldigt, väldigt liten och har därför helt andra bilder från den idag då, än vad jag hade när jag var så ungefär. Och jag såg den då i samband med, jag var nog inte på premiären, men jag var på en av de allra första föreställningarna när jag gick i Stockholm. Filmen hade ju premiär i Strömsund naturligtvis, men två dagar efter kom den upp i Stockholm också. Och ett par veckor efter så gick jag och såg den där filmen, och då, jag var ju vuxen då, dryga 20, men jag gillade den då just på grund av den här berättarstilen och den här mjukheten som finns i det här, och det poetiska som finns i berättandet som kommer både från Beppe Wolgers och från Per Åhlin. Ja, filmen känns ju verkligen Jämtland. Den är ju full av vackra vybilder av det jämtländska landskapet. Dunderklumpen är ju namnet där, kommer ju från ett fjäll i Jämtland. Jätten Jorm är ytterligare ett annat fjäll i Jämtland. Det är jätten Jorm och jag gillar bäst. Bada. Nu tycks alla människor på vår jord vara glada. Jämtland, samtidigt så talar ju de här någon typ av förenklad jämtländska också. Ja, precis. Och det är ju då
en stor del skådespelare elit som han har, de har lyckats få ihop på den här filmen. Och en av de som är med är ju Hasse Alfredsson, Per Åhlins gamla arbetskompis. Och Hasse Alfredsson spelar den stora rollen som en skånsktalande humla som gärna hade varit polishumla. Men det är ju inte bara det. Alltså, du har ju Birgitta Andersson, du har ju Gösta Ekman. Ja, det är jättemånga berömda skådespelare från den tiden som tar roll i den här filmerna. Så att de har verkligen lyckats då. Och sen är det ju så att en av rollerna spelar av Toots Thielemans, den kända jazzmusiken och munspelaren. Och hans musik är ju också... Hans sätt att spela munspel är också en viktig ingrediens i den här filmen. Han spelar någon roll som heter Pellegnillot. Vad är det för någonting, kan man ju fråga sig? Ja, det är ju många namnen på de här karaktärerna där då, kommer från Beppes egna barn. Då. Och Pellegnillot är ju deras sätt att säga Pellegrino. Alltså det italienska kolsyrade vattnet som man kan köpa i affären då. Mm. Och det finns flera andra exempel där de har tagit in såna här felsägningar från Beppes barn då. Ja, precis. Filmen utspelas ju då på midsommarnattens kväll och vi börjar då uppe i Beppes egen stuga uppe i Jämtlands sommarstuga som är en rätt stor fastighet som ligger i Strömsunds kommun. Och där ju då de sitter och fikar och en av deras barn är ute och leker. Och ett annat barn ligger och sover då. Någon som bryter sig dunderklumpen in i hans rum och väcker hans leksaker till liv. Och tar med dem då ut i skogen. Och så tar han med sin skattkista som finns inne på rummet. Ja, och där. Och det här är alltså jakten då. Sen är det då Beppes son som jagar dunderklumpen. Och så är det Beppe som jagar sin son. Och sen är det då den skurken i det här sammanhanget då, Enöga, som jagar skatten i den här skattkistan. Mm. Som man tror kan vara någonting värdefullt för även för vuxna. Men det visar ju sig sen att det här är en skattkista som ett barn äger. Ja, då innehåller den ju inga pengar utan det är ju en fin sten och en fågelfjäder och sådana saker helt enkelt. Ser du Enöga, skattkistan innehöll luft, frihetens luft. Den här luften, luften som vi andas. Du förstår Enöga, min vän. Dunderklumpen tog ett barns skattekista. Och du vet väl vad ett barn har för skatter? Och det är väl moralkakan i filmen också. Att pengar inte är allt utan att familj och vänner är det viktigaste. Och slipper man få vara ensam och det gäller både Dunderklumpen och Enöga så mår man mycket, mycket bättre. Så jag har väl ett fint budskap skulle man kunna säga. Nu är ju det här en barnfilm, men nu när jag såg om den då i vuxen ålder så fann jag den väldigt, väldigt underhållande ändå. Alltså. Ja, jag tror att den här kanske, den fick ju kritik för att det var för tunn handling och det var för lite action i den när den kom. Men det är ju det här poetiska inslaget, det är ju det som jag fastnar för åtminstone. Ja, framförallt som jag sa tidigare, det är ju väldigt vacker scenografi då, när den är inspelad i Jämtlands skogar. Teckningarna från Olin är ju fantastiska, om man gillar hans stil helt enkelt, och det gör ju jag. Ja,
fint budskap och sen fantastiska skådespelarprestationer. Även om Gösta Ekman bara gör en röstroll i den här filmen och inte spelar själv, så gör han det otroligt bra. Han spelar ju den dumme och har väldigt, väldigt pipig röst. Men han gör så att man inte glömmer bort karaktären. Ja, det är väl i så fall Beppe själv som är den sämsta skådespelaren. Han gör ju en klumpig pappa som försöker jaga sin son som ramlar och drattar på ändan. Men visar en determined, alltså han var ju mycket intresserad av att inte den sonen ska råka ut för någonting. Utan han gör allt för sitt barn för att försöka rädda honom från Jämtlands vedermöder. Jo, det är väl en fin historia också. Och så blandas det upp med lite slapstick alla Buster Keaton och Charlie Chaplin och så. Det är väl lite roligt det också. Ja, skådespelare som Håkan Särner och Stig Grybe är ju då kanske lite mera glömda nu, men de var ju stora även på den tiden. Och då tänkte jag så här, att jag har ju inte sett den här filmen som barn, men det har ju du gjort, Magnus. Kommer du ihåg någonting om vad du tyckte om den som barn? Nej. Jo, nej, men jag uppskattar den nog som barn, men jag kan inte ha varit mer än 5 eller 6 när jag såg den. Alltså, det är ju väldigt länge sedan, men jag har ju minnen av filmen och det. Jag menar, kollar man på en film i den åldern och man kommer ihåg den som vuxen, då har den ju haft någon betydelse i alla fall. Gett någon typ av upplevelse. Ja, och som sagt, jag tyckte den var bra redan då när jag såg den 1974. Så att det här är ju en film som är klart värd att titta på just på grund av stämningarna, miljöerna, bilderna. Kanske inte om man vill ha en rak actionfilm, för att jag håller med då kritiken om att själva storyn är inte så jättetjock, utan den är lite av den tunnaste laget. Men det hinner man, får ju överraskningar också. Det talande huset till exempel är ju jättebra. Birgitta Tegskjutsgumman Andersson som Elvira Fattigan är också rolig, och Gösta Ekman som dummen, det har vi redan pratat om. Nej, men mycket av det som gör det bra det också, det är ju sångnumren i filmen. Generellt sett så håller ju sångerna väldigt hög kvalitet och är rätt catchy. De är lite jazzigt inspirerade och ja, lite Amerika-inspirerad på något sätt, kan man väl säga. Ja, en av scenerna då när man dansar i det här ödehuset får mig att associera till Snövit och de sju värjarna. Den här scenen som då ingår i julaftonsföreställningen när man sjunger och dansar. För de sjunger och dansar och spelar sina solen på ungefär samma sätt. Det enda är att i den här filmen i Dunderklumpen så tillförs ett ytterligare moment, att någon dum män vill elda upp huset för dem. Men det finns det folk som fixar. Här brinner inga hus ner i den här filmen. Inte. Det går bra och folk i grunden är rätt så snälla, även om man tidigare försökte fjuta på sina kompisar. Och på ett annat ställe tycker jag att man får lite western feeling och så att ja, det finns ju referenser till andra kulturella fenomen helt klart. Och sen är det ju ett tema i den här att även inga människor är elaka innerst inne, utan även de som är elaka gör det av en anledning, vilket kanske kopplar till den här tidens sensmoral då, alltså 70-talet Sverige. Och sen måste man vara imponerad av Per Åhlin och hans gäng. Jag menar, om det har varit en amerikansk film så hade det kanske varit 80 eller 100 tecknare inblandade. Här är det gjort på 6 personer.
Det är en insats måste man säga att kunna göra det, och alla har varit med och inte bara gjort ett moment, utan man har alla varit med och jobbat från ax till limpa utifrån Per Åhlins regler och så vidare. Bra jobbat säger jag, att kunna göra en sån här film på så få personer. Men som sagt, det är ju en väldigt gammal barnfilm där. Skulle du rekommendera någon att se den idag? Jag blev positivt överraskad nu när du och jag såg om den här. Jag skulle säga samma sak. Den var betydligt bättre än vad jag trodde att den skulle vara. Och den var väldigt intressant även för mig som vuxen. Så jag skulle nog slänga iväg en rekommendation på den här. Man letar rätt på någon barn och sen så att ni har någon anledning att se den. Och så kan ni njuta själv av den, kanske mer än vad barnet gör. Antagligen lär det bli så. Men nu skulle jag vilja tacka för att ni kollade. Gilla, dela, prenumerera och skriv gärna någon rad nedanför. Ja, tack så mycket, så ses vi en annan gång. Ha det gott.